En stor ära att vara här. Och tack så hemskt mycket för att du ville tala för oss. Det är så, man måste plocka runt orden. Vad som jag satt och spelade och sjöng i många år. Det var inte jäveln som brydde sig. Tills en dag så var det massa människor som brydde sig. Jättemånga människor. Och många vägar ledde till det man är idag. Och idag fick jag att spela här för er. Så tack så hemskt mycket för att ni var här. Jo, det här, min dam och herrar, lever upp för Kalle Stenberger. Han kom till mig en dag och så sa han, nu har jag det. Och det hade han fan med. Så blev det en båtlåt, ännu en sörlig låt om kärlek. Jaja. Nej, men det var ju så jävla många som åkte båt på den tiden, så jag tänkte, varför gör de det? Ja, men det måste väl vara för de också ville komma fram och betala skatt och mata ungar och sånt. Och det vore ju jävligt fult av oss och inte hjälpa dem med det, tycker jag i alla fall. Så det blev en båtlåt. Här är Ringhörnan, den fantastiska, som jag hoppas att ni går och kollar på när han spelar själv. Då säger vi, tjuren från någon dag. Det är bra för Arvid Nero. Ja, bra. Men det är inte någon i sin tid. Det är upp till Gudrytsam. Mannen, båten, legenden. Vi ska se om Andrew. Den här skulle man... Ja, det är Simon Sörfell. Nu kan inte jag aldrig bli med och tacka för mig genom att sjunga den här fantastiska båtlåten som jag kallar för Kärnens Gud. Och tack så hemskt mycket. Hoppas vi ses en annan gång.
No.